Ja, då ska jag ge lösningsförslag ifrån matematik 5000 i boken och kursen är matte 1b. Och uppgiften jag börjar med är 4180, och det handlar om volym och area här nu, så har du inte koll på det så får du läsa på eller titta på mina avsnitt som jag gått igenom om detta. Bestäm i figur 1 och 2 bottenytans area, framsidans area och sen begränsningsarean. Ja, då kollar vi på figur 1. Den ser ut så här, figur 1. Det är en kub. Alla sidorna är lika långa i den här kuben. Jag skriver en liten etta så och sen tar jag A. Hur räknar jag ut bottenytans area? Om jag vet att den är 8 och den är 8. Då är det ju, arean är ju A är lika med 8 gånger 8 som blir 64, var det centimeter? Ja, kvadratcentimeter. Så en sida här är alltså 64 kvadratcentimeter, den här ytan. Och på B, framsidans area. Framsidans area, ja, det är ju precis likadant. Den här sidan är ju lika stor som botten. Så det blir ju 64 kvadratcentimeter där med. Och så begränsningsarean. Ja, det är ju alla sidorna tillsammans. Hur många sidor har vi i en kub? Ja, vi har 1, 2, 3, 4 och sen botten och locket. Så det blir ju 6 stycken sidor. Så 6 gånger 64 här ju. Och det blir 384 kvadratcentimeter. Det var figur 1 det. Figur 2 har vi ju här borta. Som vi ska göra precis samma sak med. Och då har vi lite andra mått här. Jag kan också rita upp denna. Lite snabbt så här. Men det är alltså en sån här, det är ett rätblock. Och då har vi lite siffror också. 9, 7 och 5 centimeter allting. 9, 7 och 5 där. Och då ska vi först räkna ut bottenytans area. Då har vi ju den figuren så, ser vi den här. Botten, det blir ju det här då, botten. Alltså det här under. Det är ju 9 gånger 7 måste det bli då ju. Arean är lika med 9 gånger 7 som är 63 kvadratcentimeter. Och så har vi framsidans area, den sidan då. Alltså det är ju den här framme. Och då vet vi att den är 9 och den där är ju 5 där. Så då får vi arean lika med 9 gånger 5 som blir 45 kvadratcentimeter. Och sen ska vi ha alla sidorna begränsningsarean, alltså det är alla sidorna. Och då ska vi se, hur många har framsida har vi här? Jo, vi har ju 1, 2. När vi börjar med botten och locket, hur många sådana här har vi? Jo, vi har ju den där nere och sen så har vi den där uppe. Så det borde ju vara 2 sådana, 2 gånger 63. Och sen så har vi denna, har vi inte riktigt räknat ut den där sidorna. Den är 7 och den är 5. Så det borde ju bli 7, arean blir ju då 7 gånger 5 som är 35 kvadratcentimeter. Är du med på det? Nu, jag var på den sidan där nu. Den är 7 och den är 5. Och hur många sådana sidor har vi? Jo, vi har ju en på den här sidan också. Så då har vi ju plus 2 gånger 35. Och sen plus. Nu har vi räknat ut. Jo, vi har räknat ut botten, toppen, sidorna. Och då har vi ju framsidan kvar och baksidan. Och där har vi ju 45. Plus 2 gånger 45. Och detta blir, om vi slår in det på mina räknare,
286 kvadratcentimeter. Så svaret har vi där. Bra. Det var 4180. 4184 då. Jordradien är 637 mil. Ja, radien är alltså då 637 mil. Brukar jag skriva ner de här siffrorna lite så jag har det koll på det. Jordens yta består till 70% av hav och till 30% av land. Hur många kvadratmil är jordens landyta? Då vill vi räkna ut arean där. Arean på ett klot ju. Och arean på ett klot får jag genom att ta 4 gånger pi gånger radien gånger radien. Och pi vet vi, det är ju alltid 3,14. Och radien vet vi ju här med. Så då räknar vi först ut hela arean på jorden. 4 gånger 3,14 gånger 637 gånger 637. Och här får vi ett stort tal. 4 gånger 3,14 gånger 637 gånger 637. Och då får vi 5096 45,8,64. Och nu så ville de ju veta hur många kvadratmil är jordens landyta. Okej. Okay. Så då vill de veta 30% av detta. Hur mycket är det? Och 30%, det är ju samma sak som om vi ska använda det, det är 0,30. Så då tar vi 0,30 gånger 5, alla de här siffrorna, som är ett jättestort tal ju. Och så slår vi in det på mina räknaren och jag avrundar det lite faktiskt till 1,5 miljoner. Kvadratmil. Så får du fram det. Hoppas att det här hjälpte dig. Tack.